Ja, Jan Ferlin heter jag alltså och jag jobbar på ett företag som heter Spirit Stockholm som finns här i Stockholm. Och det är en reklambyrå eller kommunikationsföretag som vi väljer att kalla det nu för tiden. Kommunikation idag är ju så mycket mer än bara reklam. Vi måste jobba med PR och medieaktiviteter av olika slag. Sociala medier har blivit den målgruppens egna kanal som ni vet. Vi måste även vara med där så att vi kallar oss för kommunikationsbyrå nu för tiden. Och med reklam, då det förknippar man väl ganska ofta med ketchup och diskmedel och det såna så kallade snabbrörliga konsumentvaror. Men så är det inte bara. Spirit Stockholm jobbar inte alls med den typen av produkter utan snarare med mer uppdragsgivare av den här karaktären. Vi har jobbat mycket med Folkbildningsförbundet till exempel. Vi har jobbat med Rädda Barnen i många år. Så att när det gäller diskmedel och kexchoklad och sånt så ska man inte anlita Spirit Stockholm. Däremot opinionsbildning och andra påverkande åtgärder som till exempel att öka den digitala delaktigheten i landet. Sådana saker är vi ganska bra på. Vi har jobbat tillsammans med våra vänner här ett år har vi väl jobbat ihop nu. Och för tillfället är det utmaningen vi koncentrerar oss på. För att få många delaktiga i den här kampanjen, i kampanjen som är utmaningen. Vi ställer oss alltid den här frågan. Vem bryr sig? Och det är en ganska viktig fråga att ställa. Det kan vara lite provocerande att ställa den här frågan också. För det kan antydas vara lite arrogant. Men det är inte alls det vi menar. Utan vi måste hela tiden tänka på att det vi gör med vår verksamhet, vem kan tänkas vara intresserad av det? Och när vi har ställt oss den frågan, då måste vi fundera på hur skapar vi intresse kring det vi tror på och det vi jobbar med. Vi måste också känna till vår målgrupp. All kommunikation sker på mottagarens villkor. Det är inte du som bestämmer vad jag ska tycka, det bestämmer jag själv. Men du kan försöka påverka mig att tycka på det sätt som du tycker. Jag kommer mer in på det lite längre fram här. Hur får vi uppmärksamhet kring vår verksamhet? Ja, vi pratar om tre sanningar också hos oss. Den ena är det som jag sa, att all kommunikation sker på mottagarens villkor. Tänk efter på med vem ni talar och vilka förutsättningar för att han eller hon ska förstå budskapet. En jätteviktig sanning. Och som jag sa, det går inte att bestämma vad människor ska tycka. Är man chef någonstans, då kan man bestämma vad människor ska göra. Men man kan aldrig bestämma vad de ska tycka. Så därför måste vi försöka utgå från de villkor som gäller i kommunikationen med dem vi vill påverka. Och hela tiden göra på deras villkor. Det handlar om jättemycket ödmjukhet. Den andra sanningen är att allt kommunicerar. Oavsett om vi vill eller inte så lämnar vi utrymme för mottagaren att göra tolkningar. Om man sitter alldeles tyst. Så kan man fundera varför sitter han alldeles tyst. Om man skriker högt kan man undra varför han eller hon skriker högt. Eller om man viskar varför gör han eller hon det. Allt kommunicerar. Gester kommunicerar. Tystnad kommunicerar. Och så finns det tre vägar för att skapa påverkan. Vi tycker att påverkan är ett fint ord. Många kan tycka att det handlar om manipulation och luras men det gör det inte alls. I en demokrati är det tillåtet att påverka. Det är till och med nödvändigt att påverka för att demokratin ska fungera. I en marknadsekonomi så har vi rätt att försöka sälja saker till människor med reklam. Vi jobbar med påverkan. Att jobba med digital delaktighet handlar om att påverka människor att ta ställning och göra saker som de kanske inte tidigare hade tänkt göra. Påverkan är en del av den demokratiska processen. Och vi jobbar med påverkan. Det finns tre sätt att göra det här på. Det ena sättet är planerad kommunikation. Det här är planerad kommunikation. Man gör trycksaker, man skriver planer, man gör webbplatser, man gör reklamfilmer, man gör annonser. Man jobbar med massor med olika saker där man planerar kommunikationsåtgärder. Man tar fram logotyper, färger, form, skapar en känsla för saker. Försöka skapa ett tycke, en sympati för det man står för och det man vill sälja. Om vi inte jobbar med planerade kommunikationsåtgärder, då skulle vi försvinna i glömska ganska snabbt. Då skulle ingen veta vad utmaningen är för någonting. Då skulle ingen veta, känna till den här verksamheten som ni gör varje dag. Viktiga insatser. Ni måste gå ut och berätta om det på olika sätt. Och det ska vi prata lite mer om.
Planerad kommunikation genom trycksaker, genom pressaktivitet eller vad det nu är ett sätt att skapa uppmärksamhet kring det man gör. Men det finns ett effektivare sätt att påverka vår målgrupp. Och det är den operativa kommunikationen. Det är det man upplever när man kommer i kontakt med er. En oerhört viktig kommunikationstillfälle. Det man brukar kalla för the moments of truth. Här lovar ni någonting med er verksamhet. Lever ni upp till det när man möter er verksamhet? Om man inte gör det, då brukar det någonting upp då som man kallar för kognitiv dissonans. Jag har en uppfattning om någonting och när jag upplever det så får jag en helt annan upplevelse. Så att lova någonting och att leva upp till är oerhört viktigt. Sen finns det en tredje väg för påverkan. Det kallar vi för tredjepartskommunikation. Det är vad andra säger om vår verksamhet. Och det vet ni hur viktigt det är. Om man ser en bilreklam där och så går man till butiken och så får man jättedålig service. Så är inte det någon bra idé. Men man kan få en bra service. Men om vad grannen säger om sin nya bil som är av samma märke har ännu större betydelse för ditt intryck av det märket. Är ni med vad jag menar? Det rykte, det rekommendationer av olika slag. Sociala medier är den stora nya arenan för den här typen av kommunikation. Pressaktiviteter. Oerhört viktig del. Det finns, jag ska visa ett exempel längre fram på en lokal satsning som har varit väldigt, väldigt framgångsrik tack vare pressaktiviteter av olika slag. Om man nu säger en sak i trycksaker, affischer, utskick av olika slag. Ni kanske vid något tillfälle möjlighet att annonsera så säger ni ungefär samma sak. Konsekvent, jätteviktigt. Och att man sedan upplever det ni har sagt här. Och att dessutom de deltagarna som går därifrån rekommenderar er. Då har man uppnått någonting som är fantastiskt och inte många företag har lyckats med. Nämligen integrerad kommunikation. Man säger samma sak på alla platser. Det vill vi alla uppnå. Det finns några få som är bra på det. IKEA tycker jag är bra på det. Några till finns det säkert också. Som lyckas få ihop hela kommunikationskakan. Lite tips för PR. Ja, ni vet hur det kallas för massmedielogik. Det vill säga, vad är det som gör att en nyhet är en nyhet? Och då finns det, när jag gick och lärde mig det här i skolan så fick jag höra exemplet att en hund bet en man i Skärholmen centrum. Det är ingen nyhet för det är inte så ovanligt. Men däremot en man bet en hund i Skärholmen centrum är en nyhet. Så kan man tänka lite grann. Problematisera och förklara. Man vill ofta en nyhet är ingen nyhet om det inte finns något problem inbyggt i det. Och när vi har jobbat mycket, Ellen och jag, med kommunikationsplan och PR-plan för just utmaningen så har vi angripit hela sakfrågan genom att ta fram problemet med att många inte använder internet. Att 1,2 miljoner är det nu, va? Människor inte använder internet. Det är ett problem ur en demokratisk synvinkel. Det är ett problem med flera sociala aspekter och så vidare. Det är ett problem. Det här kan man dramatisera på olika sätt för att göra det mer intressant. Man kan göra till exempel en lokal undersökning som visar att man i den här regionen eller inom det här området så är siffrorna på följande sätt för att göra det aktuellt. Det här är allvarligt därför att och så vidare. Då dramatiserar man det här budskapet. Och slutligen, vi gör någonting för att komma till rätta med det här. Så är ni med vad jag säger? Att problematisera, att dramatisera budskapet och förklara, visa på en lösning. Och när vi jobbar med affischer eller trycksaker som det här som vi har på bordet här eller reklamfilmer kanske inte blir aktuellt, men överhuvudtaget när man använder det man kallar för köpt reklamplats. En trycksak eller en annons i tidningen eller vad det nu kan vara på webbplatsen. Var noga med att förenkla budskapet. Göra det enkelt. Det är mycket man vill säga, men våga skala av och säga en sak. Ni vet hur man pratar om retoriken, högst tre saker, den fjärde har du glömt. Så våga skära ner i budskapen. Vad är det vi gör och varför? Riktat till vem?
förstärkt det här på olika sätt. När formgivaren för den här utmaningen så har man, är det ett formspråk som man förstärker det här med på olika sätt. Och alla är inte formgivare, men har ni möjligheter att ta hjälp av någon så gör det. Det finns många duktiga formgivare som kan förstärka ett budskap. Slutligen är repetitionen oerhört viktig. Att alltid säga samma sak. När man pratar om reklam, då brukar man uttrycka sig så här. Att reklam, det handlar om att säga samma sak om och om igen. Fast på olika sätt. Förstår ni vad jag menar med det? Det finns väldigt kända varumärken som ett diskmedel som är drygt. Vilket är det? Det är Yes. Och det är ju ingen tillfällighet varför alla i hela världen nästan säger att Yes är drygt. Det är mycket, mycket väl planerat. En sak säger man. Förstärker det på olika sätt och repeterar det år efter år efter år. Och ni vet att det finns en biluthyrningsfirma som heter Avis. Är någon som känner till deras tagline? We try harder. Det började de säga 1962 och det gör de fortfarande. Så att folk hinner inte, folk blir inte trötta på ett budskap. Jag lovar, de har knappt upptäckt det. Så var inte rädd. Ni kommer bli jättetrötta på det ni ska säga, men andra kommer inte att bli det. För de har så mycket annat att ta del av. Och det finns forskning som säger att man tar del av 2500 kommersiella budskap om dagen. Så att ni inte är ensamma om att gå ut och försöka göra er röst hörd. Var konsekventa med det ni ska säga hela tiden. Och det gäller i pressrelationer och det gäller på det är trycksaker av olika slag. Fundera lite grann på vad är det vi vill säga, till vem och på vilket sätt. Och så hålla er till det budskapet hela tiden. Då blir ni tydliga. Jag jobbar i ett jätteintressant projekt just nu. Känner ni till Hagström gitarrer? Det är ett fantastiskt varumärke för en sån som mig. Inte för att jag spelar gitarr själv, men jag kommer från Dalarna. Är det någon dalmas eller dalkullar här? Trevligt. Dalarnas museum i Falun samlade hon in pengar. De har inga pengar. Så de var tvungna att samla in pengar för att köpa 80 gitarrer av märket Hagström. Och de gick ut lokalt till företag och privatpersoner för att samla in de här pengarna för att kunna köpa de här legendariska gitarrerna. Ni ska veta att Frank Zappa, David Bowie, Jimi Hendrix, Elvis Presley har spelat på de här gitarrerna. I den här världen är det här varumärket kult. Jag lovar. Riktiga, riktiga nördar. Fantastiskt intressant. Hur problematiserar man det här? Ja, hur gjorde de då på Dalarnas museum? De är jätteduktiga på det här. Jo, de problematiserar det här. Det här är ett varumärke. En fantastisk kvalitetsprodukt som tillverkades i Älvdalen, en liten by i Dalarna. Och det är naturligtvis en kulturskatt regionalt. Egentligen är det en svensk kulturskatt. Men här vill man göra det för regionen så att säga. Och det är inte bara ett legendariskt märke utan det är också ett stycke industrihistoria lokalt. Så man spelade jättemycket på att det här märket måste ju, och alla de här fantastiska gitarrerna måste få någonstans ett hem. Så de lekte med dramatiseringen Hjälp en hemlös legend och på olika sätt kommunicerade det på trycksaker, affischer och ut gentemot media naturligtvis. Och nu är de på väg. De har samlat in snart 2 miljoner kronor och de vill ha 3. För då ska de bygga en skithäftig utställning på museet. För det är lösningen på det här. Det finns ett märke, det finns ett stycke industrihistoria som vi har en lösning på hur inte bara svenskar utan människor i hela världen kan komma och ta del av. Och det här har gett press av olika slag. Jag var faktiskt där i lördags. De ordnade en gospelkonsert i Rättviks kyrka i Elvis-tema som var helt fantastiskt roligt att ta del av. Och där de samlade in pengar till den här insamlingen då. 200 kronor per biljett kostade. Kyrkan var proppfull med människor. De stod upp och applåderade och hojtade med. Det var ett jättedrag i kyrkan. Och det här tickade upp lite med den här insamlingsbeloppet.
Så jobbar de med PR och ringer journalister, skickar ut pressmeddelanden, funderar på vad de vill säga, men de håller sig alltid till det här. De går inte ifrån det här, de håller sig alltid till det här budskapet. Och då ger det resultat. Det här är Maria Andersson, heter hon väl, i Sahara Hot Night, som är ambassadör. För då har de ordnat ambassadörer till det här märket. Björn Schiff ska också ansluta sig till den här skaran. Och då får de press på det. Ringer journalister, skickar ut pressmeddelanden, har bilder på produkterna. Se till att det finns, att man visualiserar det här på olika sätt. Vad som är viktigt med just presskontakter är att naturligtvis att vara ärlig. Försök aldrig överdriva eller lura en redaktion. Luras kan man bara göra en gång, som ni vet. Andra gången är det kört. Så gör inte det, utan var alltid ärlig och uppriktig. Det kan också vara läskigt att ringa journalister, att ringa redaktioner, men försök göra det på deras villkor. Ring igen och fråga, tycker du det här är intressant? Tänk på att journalisten är intresserad av att fylla sin tidning med intressanta nyheter för sin läsare. Utgå också från journalisten. All kommunikation sker på mottagens villkor, som vi sa. Det gäller även skribenten på tidningen, eller webbplatsen, eller radion, vad det är. Är det någon här som jobbar med PR aktivt? Har ni gjort det? Berätta, vad gör du? Jag jobbar på utbildningsförvaltningen och har lite gratis fortbildning för lärare. Vi använder olika kanaler, vi använder sociala medier och sådana nätverk vi har. Försöker ligga lite före så att man går till oss först och sen läser man om det i tidningen på helgen. Det brukar funka så faktiskt. Pedagogisk café heter det. Vad som är intressant med verksamhet, det är rent massmedialt, om man uttrycker sig så, det är att det finns ett allmänintresse. Det gör det ju inte för diskmedlet som vi nyss nämnde. Men digital delaktighet som är demokratiskt, det finns ju ett allmänintresse där, precis som din verksamhet. Vi har ett begrepp som vi har myntat som heter pedagognyttan. Det är det som vi eftersträvar. Jättebra. Någon annan som jobbar med PR, kontakter med massmedier, med tidningar, med journalister? Berätta. Ja, vet inte om man kan kalla det för PR, men jobbar med politik. Så. Och det handlar väldigt mycket om att ha kontakter med medier och få igenom det man vill. Fick en skräll i våras här. Vi fick en hel sida i DN till exempel. Några stycken. De handlade om vinster i skolan. Det åstadkom verkligen mycket debatt, så det var kul. Men det handlar ju just om det här att man liksom träffar rätt. Det är precis där det ska vara. Och skolan angår väldigt många människor, och därmed är det en högintressant fråga. Men jag tänker på att det är ju inte så enkelt alltid det här och just med medierna. Där måste man verkligen... Men man måste ha goda relationer också. Det har vi ju, pressekreterare som skaffar sig de här goda relationerna. Jag tänkte bara lägga till det. Ja, absolut. Sen om man jobbar i en mindre verksamhet så kanske man inte har en pressekreterare utan måste göra det själv. Och då tror jag att det är viktigt att man försöker avdramatisera och inte är rädd för att ringa och helt enkelt fråga, kan det här vara något som intresserar er? För vi gör det här av det här skälet. Jag tror inte man ska vara rädd att göra det. Någon annan som jobbar med presskontakter eller PR? Det kanske inte är så vanligt att man gör det. Hur jobbar ni? Finns det andra kommunikationsaktiviteter ni gör för att få intresse för det ni gör? Vilka kanaler använder ni? Får höra.
Nej, jag tänkte på det här jag berättade om. Det är min fritidssysselsättning. Men på Rio där jag jobbar, där har vi precis tagit fram en ny hemsida som vi har verkligen försökt att vända utåt. För den var ganska inåtvänd förut. Det var just det här, vem är det som ska titta på den här? Och då kom vi på att det var två olika målgrupper. Dels har vi då alla som är runt omkring folkhögskolorna som kan tänkas bli intresserade. Och, men sen också medlemmarna. Så då, och då har man ju två stycken fårer som man jobbar efter. Och det är också viktigt som du säger där, med målgruppen. Vem vänder jag mig till? Och på vilket sätt ska jag göra det då? Ja. Så det inte bara blir en blandning av allting. Jag tror att man ska vara lite tydlig där. Absolut. Några andra reflektioner, kommentarer kring det här? Frågor? Ja. Jag tänkte på det här du sa med konsekvens. Att säga samma sak fast på nya sätt hela tiden. Det är ju naturligtvis rätt. Mm. Men finns det också ett moment av utveckling som man kan initiera också? Att man som mottagare av budskapet märker att det inte bara sägs på samma sak på nya sätt. Utan att det även sker en utveckling. Mm. Mm. På, som exempel? Ja, att den vara eller tjänst du tillhandahåller att utvecklas. Den utvecklas. Ja, precis. Mm. Mm. Någon annan som undrar någonting kring det här? Är ni sugna att gå hem och göra PR? Bra. Jag tänkte då också passa på att tipsa om det som redan finns. För jag pratade med en partner nu för ett litet tag sedan som blev väldigt ledsen när hon upptäckte att oj, vi har lagt en massa tid på att göra en broschyr som vi inte hade behövt göra om Digidel. Så att det finns ju en del material som vi har från kansliet för att supporta er i nätverket lite grann. Det finns till exempel färdiga generella foldrar för Digidel. Vi vill att alla ska våga, vilja och kunna använda internet. Och vi kanske inte har möjlighet att trycka upp sådana här till alla, men de finns på våran webb. Så att om man vill lokalt använda sig av de här lite mer generella foldrarna så kan man skicka dem till tryckeri själv. Det finns till exempel också affischer i A3-format. Och det går säkerligen att ordna så att man skriver till sin egen information. Så använd jättegärna detta om ni tycker det är användbart. Och ge jättegärna feedback på om det kan vara någonting som är bra att ha. Vi har också små visitkort som egentligen är generella för kampanjen Digidel också. Jag har använt mig av dem till exempel på bokmässan. Och sen plitar jag dit mitt namn helt enkelt om jag hittade en kontakt. Sånt där får man gärna använda sig av. Och det här nätverket Digidel, det är ju så engagerat så det händer så mycket över hela Sverige. Och vi har sett att vi har försökt att göra en liten sammanställning över hur vi har funnits med i media. Och vi känner ju inte till allt som har skrivits eller sagt som Digidel. För det händer så himla mycket. Men vi har räknat in minst 252 pressklipp från år 2012. Vilket är ganska många om man tänker att året har 365 dagar. Då är det någonting som har hänt som är kopplat till kampanjen Digidel som någon av er har gjort en kurs eller haft en kursstart eller stått för. Och det är häftigt. Och sen så tänkte vi att vi är ju faktiskt en kampanj för hela Sverige. Och det kan vara en utmaning också att nå ut överallt. Så att ni som tycker det här är lite extra spännande och kanske sitter i en roll där ni kan vidarebefordra information, till exempel att det finns kampanjmaterial eller nu har det liksom tagits fram en ny metodhandledning eller vi vill vara med och berätta vad vi gör för alla andra, för det funkade jättebra här på Gotland, det kanske är någonting för någon annan också, så skriv upp er och säg till att ni vill vara med på en mejllista för lite mer information kring kommunikation. Där vi kan hjälpa varandra att berätta om allt det som hänt
efter IDGDL. För det händer så otroligt mycket verkligen. Och vi har också tänkt att uppmuntra lite till det här. Jag vet själv hur det kan vara att försöka dra igång kurser och få folk att komma och kämpa. För det är också ett jobb som behöver göras som man kanske inte alltid förstår i alla verksamheter. Det kan hjälpa att kunna bjuda på en tårta, tänkte vi. Så att vi tänkte bjuda på från kansliet de 10 första som anordnar en infoträff om DigiDel över landet och bjuder in nya aktörer. Hojta till oss, först till kvarn, så bidrar vi med en tårta helt enkelt. Det är ett sätt att nå fram. Det är inte alltid det så lätt det här. Och vi ser också att det finns till exempel projekt Trappan i Varberg berättat att de har 100 personer som står i kö till deras kurser i vår. Och de kommer inte in för de har inte mer resurser. De kan inte göra fler kurser än vad de har. Och de har då funnits med i lokal media. Så att det är väldigt många som har blivit sugna på att gå på deras kurser. Och nu ringer de och säger, de hade Emma som har det här projektet berätta för mig att det är så hemskt för att de till och med ringer och säger att ja, men jag måste få komma före kön för jag kanske hinner dö annars. Och det låter ju ganska tufft att säga nej då, men tyvärr det finns inte plats just nu. Och det är någonting vi har hört från flera projekt. Att det har varit väldigt framgångsrikt för att få upp kännedomen om att det här finns det faktiskt kurser. Och gå, som kan vara kul och spännande.